Vi har ett helt eget spel i Minecraft. Några utav våra tittare har återigen byggt oss en alldeles egen adventure map i Minecraft. Förra året så gjorde de det här också, och det blev vårt mest sedda klipp under hela det året. Så vi har väldigt höga förväntningar och tycker att det skulle bli väldigt kul att återigen få köra en adventure map. Storyn baseras på det som hände i förra adventure mappen, så har ni inte sett den så får ni gärna kolla på den innan. Men jag tror nog att ni kommer kunna hänga med i alla fall. Men innan vi drar igång så vill jag såklart be er att prenumerera på kanalen och klicka på like. Nu kör vi igång! Adventure map! Let's get this party started! Det är en kista här. Ska vi öppna kistan? Ja, jag tycker vi öppnar kistan. Vi öppnar den. Ska jag läsa loreboken? Ja. Ja. Flykten från Mumindalen, del 2, försvunnen. Det har snart gått ett år sedan ni flydde från Muminpappans vrede. Mycket har hänt och stämningen i luften är inte densamma som när ni flyttade in. Emil, har du känt att stämningen i luften inte är densamma sedan ni flyttade in? Jag känner det i luften! Men ni har levt bra på er ö. Fram tills nu. Kung Yuki har försvunnit. Och inte ens med hjälp av sina trogna undersåtar har ni lyckats finna honom. Nej! Månader har passerat och hoppet tvinar. Ja, det tvinar. Och det är här som ni fortsätter er historia. Spännande. Okay. Vad som helst kan hända. Kung Yuki har försvunnit och det är dags för oss att försöka hitta honom. Ja. Ska jag klicka på knappen? Är ni redo? Ja, men det är bra att du sa det, då för jag hade gjort på, det annars. Klickar vi på knappen? Let's adventure begin! Okej, ska vi gå in? Okej, nu är det adventure mode. Nu är allting rätt. Okej, okay, så. Nu börjar vi! Nu börjar vi! Äventyret. Redo för ett äventyr. Jajamän. Tryck på knappen för att börja. Okej, jag klickar på knappen. Ja. Oh shit. Okej, här finns det då alltså en väg för Sverige. Ja, ja, Joel. Okej, jag går in här. Okej, jag går också in. Vart är du nu? Nej. Ah! What happens now? What happens? Vänta, mardröm. Det var bara en dröm. Och kolla, jag har dubbelsäng och ni hade två. Varför har du dubbelsäng för? För att jag är kung i huset. Vem är det som är här bredvid? Varför har du en master? Jag är pappan i huset och ni är mina små barn. Här brukar jag stå och kolla på min konst. Här är en bok! Här brukar jag sitta och läsa min skurkarnas skurk. Det är en dagbok, Får jag läsa min dagbok? Ja, kör. Hej kära dagbok. Idag hade jag ätit fattiga riddare som Jor gjorde. Det var gott, men Viktor... Jaha, det var inte jag som läste den. Jag tänkte läsa ordet, det är du. Det var jag. Jag din... Okej. Du har värsta tronen här. Hej kära dagbok. Idag har jag ätit fattiga riddare som Jor gjorde. Det var gott, men Viktor spillde sida på över hela bordet. På sista tiden har det varit väldigt konstig stämning i huset. Vi besökte kung Jokis slott för snart en vecka sedan. Men hans undersåta berättade att han var ute och jagade. Konstigt. Det låter inte alls som honom. Han är med av en sitta vid en sjö, göra varm choklad, vid en eld och prata med sin bästa vän typ av snubbe. Jag tog ett snack med Viktor och vi misstänker att han är försvunnen. Att ingen vågar säga det till oss. Vi kanske går till hans slott och kollar med undersåtarna igen snart. Men nu ska jag gå och lägga mig igen. Godnatt dagboken. Godnatt natt. Ja, pinsamt när du skriver dagboken. Pinsamt. Det är inte pinsamt. Nej. Det är fan kung. Här är det ju. Titta här. Här. Minns ni? Jajamän. Ja. Här, vi är på plats. Det här där vi avslutade. Oj. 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 Ah! Oh my god. Vakna. Vad var det där? Vakna igen. Vad hände? Vart är vi? Nej, jag är i fängelse. Blev vi tagna av något? Ni också, ni andra i fängelsen. Jag är också i fängelse. Hallå? Hur tar jag mig ut härifrån? Vad fan? Vänta, jag tror att jag slog sönder. Nej, jag har inte slagit sönder. Jag tror att det är ett hål här. Har jag en väg ut också? Jag har en väg ut. Ska jag hoppa ut eller? Jag antar att jag är ute. Vad finns det nere, Joel? Det är blod, det är någon slags låda med grejer på och en kista. Jag har en kista inne i mitt rum. Vänta, i mitt rum så finns en pilbåge. Okej, det känns som att vi ska tillsammans med allt det här göra någonting. Titta. Jag ser här, ifall jag tittar på min vinkel, så ser jag en där man kan skjuta med pil. En liten såhär arrow, måltavla. Jag börjar med att, jag öppnar bara kistan. Ja, öppna kistan. Okej, här finns en träyxa användbar till någonting i trä, eller? Det är bra ju. Can break dark oak fence. Okej. Okay. Jag tar den här pilbågen nu. Stickig båge. Infinity. Ja, nice. Joel. Jamen, kom. Kom, grabbar. Men jag kan inte komma ut. Jag är fast här inne. Men du kom också ut, Victor, eller? Nej, jag kom inte ut. Hjälp oss, Joel! Okej, Joel, du måste rädda oss nu. Okej, jag har en förrådsnyckel. Eller quest-förrådsnyckel har jag. Okej, det finns ett... Jo, det finns en kista här ju. Det är en kista där ute. Ja, men den jag öppnade är den. Och det var en pil och en quest-förrådsnyckel i den. Joel, jag behöver en pil. Du behöver en pil? Jo, så här. Ta min pilbåge nu. Joel, titta på mig. Okej, men det är inte bättre att jag ger dig pilen. Du kan ju inte, hur? Jag måste ge dig bågen så du kan skjuta på den där måltavlan. Jag kastar den till mig då. Så.
Så, är du nöjd? Okej, jag har en. Okej, nu kan du skjuta på den här måltavlan kanske. Tänk om jag inte klarar det här, vad händer då? Du klarar det, Joel. Fan, Joel, nu har du stört allting. Jag har en pil till. Ah, bra. Oh, ja, nu kommer jag ut. Kom du ut! Det öppnades ett hål här. Oh. Kom ut, Victor! Jag måste säga farväl till min vän. Det syns inte nu, men det här är med tunga. Det låter inte som det. På skalpen. Victor, på du måste höra. Man måste höra. På fontanella, okej. 360. Jag är ledsen, jag kommer inte göra det med någon annan. Det kommer vara bara du och jag. Jag hade ju en förrådsnyckel. Kommer jag in i Emil med den kanske? Jag vill testa. Släpp ut mig. Lägg den där på där. Så nu. Ja! Gör det! Här knapp. Ah, här är en till knapp. Emil. Händer det ja! Då? Ja! Ah! Kolla, det öppnades! Kom du ut? Jag kom ut! Jajamän! Är det bra? Okej. Okay, okej, men då fortsätter äventyret då. Här kommer vi inte vidare. Ja, det här måste ha varit det som... Det här ska du hugga, Victor. Jag gör det! Ja! Vänta, vad är det här nu? Nice. Den gick sådär. Ja, bra. Nu är det klar. Nej! Oh! Nej! Ägda! Fuck! Ägda! Kallt! Nej, fastnar ni där inne nu? Nej, det gick ju. Man kommer inte. Okej, vi måste upp för såhär snö. Man kan ju lätt dö där. Oh, här är checkpoint. Jag hoppar på check. Hur kommer man ut? Jag ser en name tag. Jag ser också en. Jennifer. Jennifer är där borta. Jennifer! Joel! Kom och kolla, det är Jennifer. Gå på checkpointen, Joel. Så, bra. Jennifer är där borta. Vad fan? Men vänta, är Jennifer här? Våning 1. Fan, jag trodde Jennifer skulle förbereda inspelningen imorgon. Ja. Yes, not. Klicka. Våning 2, oh nice. Klick igen. Eller ska vi ut här? Ja, kanske. Ja. Checkpoint, ja, okej. Okay. Nu blir jag av med allt. Vänta, ska vi gå upp eller ska vi... Avstängt. Där borta är en till name tag. Kan vi få Jennifer! Ah! Nej! Nej! Jävel! Vad vill hon? Åh, det är en parkeringsbot. Obs, obehörig personal, tillträde förbjudet. Nej, det är ju så. Det här är ju inte vad Jennifer. Det här är ju Jennifer när hon födde barn nu. Ja! Ja! Det är Jennifer, en av våra senaste sketcher på kanal 2. Där hon födde en parkeringsbot. Det är ditt barn, Victor. Det är mitt barn! Men det är Jennifers parkeringsbotbarn! Ja, fan vad nice. Nice. Okej, men jag antar att vi ska upp hitåt då. Mm-hmm. Jag är typ ledaren. Nej, jag är först. Fuck. Det är den som är först som är ledaren, okay. Victor. All personal ska bära... Dr. Sos labb. Oh my god, Dr. So. All personal ska bära skyddsutrustning. Okej, okay, jag ställer mig här nu. Ja. Så är det bara ut, så är det bara ut. Jo, det gör du också. Okej. Åh jävlar. Okej, kolla när jag gör det. Ja, ja, ja. Oh, alltså, då går vi ut här på arenan, I guess. Eller arena, labb. Det var alltså Dr. So som tog oss hit, eller? Oj, eller? Är ni här? Hur tog ni er ut? Den där bågen är inte er. Strunt samma. Jag har ändå tröttnat på mänskliga experiment. Men den där skuggfiguren dock. Mumlar. Vilken skuggfigur? Shit. Minns ni inte ens vad som hände? Såklart ni inte gör. Ni däckade på en gång när jag räddade er. Ja, ni hörde rätt. Jag, den fantastiska Sol, räddade er tre med min fantastiska tidsmaskin. Men nog om det nu. Vet du, vi har tagit tiden. Men nu måste jag gå och leta efter Parks gömda vinkällare. Vi kanske korsar våra vägar framöver. Välkomna till framtiden. Vänta, vi åkte in i framtiden. Shit. Sjukt. Vad är vi för tid då? Jag vet, någonting hände. Det dök upp en stor portal och sen åkte vi helt plötsligt in i framtiden. Men vem var den mörka skuggfiguren? Titta, här är ju portalen. Ser det ut som i alla fall? Lite avklädd. Ja, just det. Och här är en massa böcker. Mordin står i den här. Mhm. Den här andra. These nuts. Det här är ju här inte okej. Okay. Den kistan ju. Ja, det finns massa kistor i de här. Oj, jag kunde öppna. Kan man kanske försöka klättra upp här på dem? Kopparblock kan placeras för att ta er till högre höjder. Testa att sätta mot den här då. Vart då? Vart mot väggen. Om vi kan... Nej, det går inte. Här. Jag vet, Victor. Ja. Jag löste. Oh, jag ser. Och här finns mer kistor. Exakt. Jag antar att du ska sätta dem på dem där. Jag sätter dem så här. Där. Ja, ja, det funkar. Finns det mer där eller? Ja, jag har två stycken nu. Om man kommer upp till dem där kanske. Tre nu. Okej, nice, tre. Vänta. Ja, vi kanske kan göra så här också. Vi måste klättra upp så vi kan... Exakt. Ah. Okay. Den här var tom. Jag har tagit de tre överst här. Okej. Okay. Frågan är, kan vi hoppa över på något sätt? Ska man komma högre upp? Ja, vad är det där för någonting?
Det kanske räcker med de här. Och så vi kanske kan flytta dem liksom. Kan man ta bort det senare? Jag tänker exakt. Kan vi? Fast du måste ju också upp. Ja, men vi tar bort dem efter. Går det? Ja, men då kommer vi inte kunna ta upp dem. Jag tror inte man kan ta bort det. Nej, jag tror inte heller man kan ta bort vi måste Här inne är den kista också. Och jag kan gå in här. Vid portalen. Ja, fast två till. Nice. Okej, hur många är det som saknas då? Vänta, det finns en där under under These Nuts. Finns det en under där? Ja, under ser det ut som att det är. Ja, där. Här hittar jag. Shit. Nice, Joel. Honeybottle finns också. Och The Coin. Shit. Du handlar nej, nej. Jag blev förgiftad. Va? Och här är den också. Jag hittar en till. Vart då? Ah, här, de är här. Lite gömdis. Vad fan? Nice. De hatar när spel försöker göra det svårt för den. Ja, det är störigt. Det ska vara pay to win. Nej. Det ska vara pay to win. Nej, jag så att det här räcker, eller? Ja, jag tror det. Drick lite så ni inte blir hungriga. Vart fick du? Honeybottle. Jag har jättemånga. Jag tänker inte dela med mig. Okej, här, ta lite. Jag behöver också honeybottle. Kommer du upp där nu, Viktor? Jag har en sista. Jag har inte tagit någon. Jag har en sista. Fast jag är inte hungrig, så... Ja, låt mig sitta ut den sista. Jag har den sista. Ja, men okej, men kör då. Så, ta bort den. Då kör vi. Den är uppe. Åh, en kista till! Jag öppnar. Okej, ett, två. Tandpetare av sten. Inte särskilt farlig, men det går säkert att göra illa någon med den. 5 attack! 1,6. Och sen finns det kakao. Och en nyckel också. Quest, en nyckel till friheten. Ska du ta den? Okej, jag tar nyckel till friheten. Ja. Men, titta. Ja. Nej, ja, det går inte. Jag såg en grej där nere, så jag tror att man skulle kunna sätta, vet du, spaken på. Eller nyckeln till friheten. Det är ju som filmen, min favoritfilm. Kolla, den här, jag tyckte den här grejen såg lite misstänksam ut. Det känns som att man skulle kunna sätta den där. Testa. Yes! Oh my god, ja då! Jag är gni! Jag är på väg ner, Joel, visst är jag gni? Ja, du gni. Gni. Ett riktigt gni. Oj, är det här knappar? Oj, vad händer? Jag bara gick hejdlöst över dem. Hallå, shit. grabbar! Gänget! Vilken vacker kista! Kolla vad vackert! Är inte det här Mumindalen? Jag tror det, eller? Men vi är flytt från Mumindalen. Men det är ju part 2 nu. Okej, okay, The Coin. Det handlar de med. Vem tog alla coins? Pengar. Pengar. Ni har nog kommit över ett par av dessa nu. Detta är valuta, det vill säga pengar. För dessa kommer ni kunna handla spännande saker lite längre fram i ett äventyr. Okej. Okay. Men du håller alla du jag, håller låt, pengar. Nej, jag tar hand om pengarna, grabbar. Jag fixar det här. Jag har en liten pengapung. Perfekt. En midjeväska med en pung. Shit. Okej. Okay. Vackert. Grabbar, titta vilken väg jag tog. Jag tänker utanför boxen. Jag shit. Går här. Jag tittar faktiskt på det vackra som de har gjort. Viktor, vi njuter här nere. Jag tittar också på det ur ett nytt perspektiv. Ah. Det är en väldigt vacker värld, tycker jag. Ah, här det är helt otroligt. Här skulle jag kunna gå och tänka på vad ska vår nästa challenge vara. Åh nej! Nej! Ge mig upp! Spring! Tandpetarna! Tandpetarna! Har du något vapen eller? Ja, tandpetare! Döda den! Tandpetare for the win! Jag trodde att det var en fredlig värld. Vad är det här? Bra! Nice, okej, okay, bra. Shit, jag var fan livrädd där. Mm. Enkelt. Det var någon här framme. Var det? Det var Mr. Checkpoint. Mr. Checkpoint. Här kan vi inte gå in. Det verkar som det här är något här inne. Shit. Här kan man gå ner. Ja, men jag vet, i andra hållet tänkte jag. Det är något här. Det här är något stort hus ju. Vi går in här i checkpoint. Eller ner här kanske. Ja. Till det där huset. Dr. Zoos växthus. Ooh. Är det? Okej. Okay. Hallå! Är det någon hemma? Nej. Baked potato. Jag tar lite baked potato. Det finns. Jag har lite morot här. Tomater. Hur? Vart fick ni svärden ifrån? Kan ni ta dem väl? Det var en kista precis efter vi hade... Ja, men ja, det var den kistan vi tog oss upp till. Tog inte du ett svärd från den? Jo? Nej, det var ingen som sa åt mig att ta ett svärd. Ni bara, nu går vi! Okej. Okay. Du kan ju titta själv. Vi pratade ju ändå om svärden. Nej, men jag hängde inte med. Hallå, stopp. Det är en skylt här. Ja. Där det står, inte en hemlig gång. Och sen pil hitåt. Och vet du vad? Ni tänker ju, jaha, men bra, då vet vi det. Men titta här. Grabbar, titta på mig. Titta på mig i ögonen. Ja. You'll remember this day as the day you almost caught Captain Jack Victor. Oh! Oh my god! Oh! Var fett? Det var skit. Shit! Ah, tack. Grabbar. You will remember this day as the day you almost caught Victor. Ja, nu börjar det bli utchattat. Ja, det var okay. Bara att komma tillbaka. Men det fanns en väg här ju. Du går ner där.
Är det där inte bara rakt upp igen? Nej. Åh, en kista! Lyckokolbit, akta så du inte råkar ändra tidslinjen. Och, va? Okej, jag tar den. Vad var och, det för... Och det står... Vad var det för yxa? Bertils yxa! Kanske går att använda till att ta bort någonting lila. Nice! Bertil, det var länge sedan man tänkte på honom. Vad har han gjort på? Vad han har för sig? Ja, men han har sannoliken en yxa ju. Vi går tillbaka. Det här bra, jag tror att det här skulle vi egentligen inte hitta nu på en gång. Nu... Kommer ni ihåg att ni har sett någonting lila? Nej, men vi kan gå vidare. Vi fanns ju, man kunde... Vi fortsätter den längs andra vägen kanske. Okay. Ja, lila här! Oh, och vem har någonting som kan ta bort någonting lila? Ja, nu behöver ni mig. Innan vi går vidare här, har vi varit här borta? Nej. Vi kanske går dit först. Det känns som att man ska utforska hela innan vi går till nästa del. Liksom. Okej. Okay. Vad vet jag? Bara så vi ser vad som är här. Ja. Borde finnas ett sätt att öppna dörren, utropstecken. Och det är en spak här. Har vi en spak? Nej, vi måste hitta en till spak då. Vet du vad, grabbar? Då kanske vi går dit där vi var. Ja. Men nu är det bra att vi vet om att vi ska hitta en spak. Jag tror Victor, tanken var att vi ska... Det är där vi är i tanken att vi ska vara, tror jag. Va? Okej, här står det någonting. Det ser ut som att det sköna spöket vaktar en kista. Åh, det sköna spöket. Ja, men det här blir den svåraste på korget. Vad är det där? Det är som spöket. Serious platforming nu alltså. Är det här spöket? Är det där sköna spöket? Det är en bil ju. Där, är det där sköna spöket? Jag tror det här är det sköna spöket. Jag tror det. Okej, ändå. Shit. Nej! Sämst! Sämst! Radera datorn. Jamen. Radera den. Shit, alltså bu. Hell. Skotta. Vad dåligt. Fuck. Du säger jag ska sämt direkt. Fuck. Okej, det är en speedrun. Speedrun. Okej. Speedrun. Speedrun. Nej! Nej! Speedrun. Fuck. Speedrun. Speedrun. Nej men! Speedrun. Nu blev jag nerputtad. Speedrun. Speedrun! Åh! Nej! Okej, nu måste jag fokusera. Nej! Oh my god, jag kom så långt. Nej men titta på mig, titta på mig! Det är du, Victor. Bara några hopp kvar nu. Sen är jag på det större spökets huvud. Fuck. Åh! Frogwaver! Ja! Två! Ska jag ta kistan? Ja, gör det. Det är fyra, det är tre stycken förtugga, ja. Förtugga mat! Oh! Det är en spak där också. Kanske går att använda för att öppna en dörr, frågetecken. Okej, okay, jag har spaken. Men det, jag måste säga att spöket var sannoliken skönt. Mm-hmm. Det var väldigt skönt att gå på. Det var väldigt luddigt och mjukt huvud. Dr. Sos spakiga spak. Jag placerar den om 3, 2, 1 nu. Ja då! Ja då! Ja då! Men vart är Jocke? Jocke! Jocke! Hallå! Hallå! Var det du som svarade? Var det Jocke som svarade eller var det... Nej, det var jag! Nej, vem är det? Nej, det är ingen. Vem är du? Emil? Oj! Vad tog ni vägen? Hallå? Oh, vi gick in genom grottan. Vi har gått igenom... Jag låtsas att vi har gått igenom grottan där. Jag har förmåga att fantisera. Ja, just det. Är det... Va, är det där... Är det Iprenmannen? Åh, jäklar! Ja. Grabbar! Jag har hittat en hemlig kista. I vattnet där. Vad coins! Ge någonting med Emil. Jag har ju pengapungen. Emil, skulle du säga att det här är the coin? Ja, just det. Lägg dem i min pengapung, Emil. Lägg dem i min pengapung. Här har du, Victor. Pengar. Ah! Tandpetarna! Tandpetarna! Herregud! Bra! Kom igen! Döda dem! Bra gjort! Ja då! Okej, vi klarar det. Okej, bra. Okej, då fortsätter vi då. Ja. Vänta, är det här spagettibron? Jag bara... Ja, det är spagettibron. Det är fan min spagettibro. Den bästa bron, men den vann inte. Men det var sannolikt den bästa bron i teorin. Onward. En tunnel utan slut. Vänta, här är... Som är det här en fälla? Ja. Okej. Hoppa över. Nej, bra gjort. Checkpoint. Jag äter lite potatis. Okej, vi klarar det. Ah! Oh, nej, monster! Döda dem. Bra, bra, men döda. Dö! Okej då, okej. Okej, uff. Här är någon sorts torn. Ska jag upp i tornet? Ja, jag antar det. Men bara ifall nu tycker att det låter som en bra idé. Ja, men det låter som en jättebra idé. Alltså. Jag går upp för tornet där, Simon. Ni tjatar alltså. Shit. Chilla. Oh, en spak.
En stor nyckel. Det ser ut som nyckeln som fanns i Dr. Sos trädgård. Kanske går att använda till en bunker i närheten. Okej, vi har en nyckel som leder till en bunker då. Okej. Ruinerna av Discord. Passa er för bandsleven. Är det här vår gamla Discord? Minns ni den? Jag minns. Pläd. Det här måste dört och pläd. Jag tar pläd. Jag tar också en pläd. Och dört tar jag också. Jag vet inte varför. Men det kan vara bra att placera ut. Nice, okej. Joel, har du hittat något? Nej. Fanns det någon pläd till mig? Det fanns två plädar bara. Alltså inte en till mig. Alla kan inte ha pläd. Jag har en pläd i min vänster hand nu. Vad är det här? Vad är det knappar? Jag har crimson planks. Undrar om man ska upp här. Jag har hittat en pusselbit i en shit chest. Vänta, här finns någonting. Ner här. Det finns en väg ner här. Okej, men vi går först bort till... Men, vänta. En pusselbit har jag hittat. Undra vart den passar, stod det. Jag hittade en hemlig kista här nere. Jag vet inte, vi går inte ner. Quest, pusselbit, undra vart den passar. Ja, jag hittade också pusselbit. Jag har hittat ett ställe där det finns utrymme för två pusselbitar. Så du hittade... Tre pusselbitar! Vänta, vad står det här? Trä... Lika med... Guld! Och ser en massa grej... Människor här inne. Men jag hittade en pusselbit. Emil, den här formationen på marken saknar tre bitar. Det är någon som räknar här nere. Det är någon som räknar för tusen. Okay. Ja, det gjorde de i vår Discord. I vår Discord så räknade de ju. Ner från tusen? Ja. I tysta rummet. Emil, Victor, kom hit! Vart? Här, ser ni mig här? Ja. Här. Det finns en ingång här. Tysta rummet! Shh. Ja, här är de. Shh. Hallå! Tyst, Emil! Det är tysta rummet här. Och Emil och Victor. Kolla till höger. En till kista. Jag tar dem i min pengar på. Va? Pusselbit. Var det en pusselbit? Ja. Hej, Victor B. Det betyder... Hej, Victor B. 210224. Det jag skrev en gång. Shit. Plus medlemmar. Hej, Saga. Hej, Saga. Jennifer. Hej. Hej. Shit. Jäklar. Som sa mycket så säkert att hej Saga och Jennifer som var där inne i chatten. Ja, jag kommer ihåg för att Saga var där inne en gång. Är som du cool efter stream? Ja, det är precis som efter streamen när vi hade våra eftersnack. Låt oss prata mer på vår upphöjda position. Okej, ska vi lägga ut pusselbitarna? Ja. Yes. Till minne av Ice Monty Cools Discord. Dog P.A. Cringe. Oh shit. Åh, det kommer Monster. Valk! Tandbetarna! Till attack! Shit, jag är nästan död. Joel! Ja, jag är på väg. Dog du? Jag dog. Jag är tillbaka. Emil, det är häxkrafter! Det är honom! Nej, det är inte häxkrafter. Det är lugnt, det är jag. Okej, är du redo? Ja. 3, 2, 1. Ja! Ja här bakom oss. Ja. Här öppnades upp en kista som är tom. Oj. Vad är snart där? Vi måste ner i gruvan, antar jag. Okej, just det. Ja, men Zacharias har Zacharias, vi ska följa efter Zacharias ner i gruvan. Klicka på knappen. Okej, är ni redo? Fara är Emil. Hej då! Läskigt! Det är läskigt! Wee! Yeehoo! Låt mig visa en värld. Vackert svär. Det är nere i gruvan. Förhoppningsvis kan vi hitta någonting här. Okej, här är en dörr. Okej. Meeting room. Här så. Coin. Ni kanske ska ta varsin. Quest. En sleten hacka. Verkar vara av skinande guld. Nice. Can break dead brain coral block. Okej. Det känns som att är det lite mer... Det är diamanter. Här sista också. Coin. Och jag har väldigt mycket pengar nu. Okej, här är ett annat rum. Du som går... Ge över allt hopp. Du som går över tröskeln. Ja, men jag gör det. Nej, Victor. Jag gör det också. Det är någon här. Jag vågar. Det är någon här. Det är någon mörkt. Åh, jäklar vad läskigt. Någon som tittar på oss. Hallå! Är det någon hemma? Okej, okay, man kan inte göra mer. Här. Ja. Nice, nu kan vi fortsätta.
Vi tar oss djupare ner i grottan. Förhoppningsvis är Zacharias och Jocke här nere. Snälla, jag vill bara ta allt. Man ser ju två namnskyltar där nere. Vad jäkla, vad är det för namn, Victor? Jag ser inte. Nej, det är ingen namnskylt. Oh! Vet du vad det står? Nej. Det står någonting om... Helt sjukt. Starta bossfight. Oh. Vänta lite nu. Vad är det för boss vi kommer att möta här? Jag vet inte. Ska vi klicka på knappen? Ja. Ja. Det har börjat. Guldgnomen! Det är guldgnomen! Det är guldgnomen! Ja, vänta! Vi är ju grottan! Vi är ju grottan! Ja, vi är grottan! Där vi övernattade! Han säger någonting, Victor. Vem vågar störa mig? Vem? Herregud, vi är guldgnomen. Det var allt jag sa! Okej. Jag sa! Ni är tillbaka! Jag trodde vi hade sett det sista av er för flera hundra år sedan! Just det, vi är i framtiden. Tror inte att jag glömt bort vad ni gjorde mot sjögren och demon Ara! Ni ska gå samma öde! Slavar! Döda dem! Nej! Finns det någon monster här? De står ju här och väntar på att få fetdäng. Vadå gå på toa? Måste ni alla gå samtidigt nu? Pist här, i buren bredvid. Vadå gå på toa? Ni måste alla gå samtidigt nu på en gång. Då står jag här och väntar på att ni får feting. Pist här, i buren bredvid. Nu, när ni inte kollar. Den mystiska figuren kastar över tre slitna pilbågar i trä. Ser ni där borta? Den vitröda tavlan där uppe är en detonator kopplad till en gruva rakt ovanför guldgraven. Skjut på neden. Jag har en pilbåge. Vi missade den där karaktären. Kan vi ta oss tillbaka till han? Det var en kille där bredvid. Vi hoppade bort för snabbt. Okej, vänta. Vad är det vi ska göra nu? Vart var han? Jag tänker att vi ska skjuta på... Man ser inte. Den vitröda tavlan där uppe är en detonator kopplad till gruvan rakt över guldgången. Skjut ner den. Vart är den vitröda? Där. Ser du här uppe? Ja, där. Nej. Oh, varför hoppade vi iväg? Vi hoppade iväg för snabbt. Men vart är pilarna då? Jag har inga pil. Jag kan inte skjuta någonting. Nej, jag har en pilbåge. Jag har också en pilbåge med ingen pil. Kan vi gå tillbaka? Kan man ha, alltså, jag skulle ju kunna bara kasta mig ut och se vad som händer. Och dö. Exakt. Och dö. Här är pilar. Jag lyckas ta mig tillbaka. Hur gjort du? Jag hoppade parkour tillbaka. Jag har jättemånga pilar. Okej. Okay. Okay, jag skjuter på den första. Okej. Okay. Okej, okay, jag hoppar också tillbaka. Jag kommer tillbaka. Nice. Okej, okay, en av skjuten. Ja, här är jättemånga. Åh, han träffades i huvudet! Åh, nej! Nej, nu räcker det! Slavar! Döda dem! Åh, shit. De är här på andra sidan. Vadå? Vart hittar ni pilar? De var i en kista här. Precis bredvid oss. Där ja, vi står. Ja, jag har dem. Nice. Där är de. Okej, bra. De är döda. Vem är den där mystiska mannen? Här kommer X-mördare. Okej. Jag har mer pilar. Ja. Ja. Okej, bra. Snyggt. Men finns det någonting vi kan detonera över guldgnomens huvud då? Just det, jag ser en grej där. Ska jag skjuta på den? Nej, där. Var det en till där borta? Okej, jag skjuter på den andra nu. Okej. Eller? Jag missade den. Ja! Han har träffat huvudet igen. Åh, nej! Men aj! Det där gjorde du faktiskt! Åh, vad börjar hända nu? Frun, inga svordomar! Vart är hon? Förlåt! Gå ifrån! Det ska inte hända igen! Vad var jag? Ja, just det! Är mer som jag attackeras. Är sugen på Nobgryt ikväll! Slavar! Döda dem! Nice. Kan vi ta oss över här också, eller? Det finns ju en grej man kan skjuta på här. Jag ser den. Jag har den i sikte nu. Har du? Ja! Där ja. Ska jag? Ja, jag gjorde det. Nej, men... Han var träffad igen! Ja! Hur är ni så starka att ni kan ta er an mina slavar? Shit, vi är mycket starkare än någonsin kan ana. Vart är de nu? Nej. Oj. Va? Ni spelar ingen roll nu! Vad är det? Jag får ta mina sista krafter till att eradikera er från denna värld! Nu får vi se hur ni klarar av att ta er an min starkaste högra hand! Vem är det? Det är Zacharias! Nej, har de blivit ond? Jag visste det. Slå dem! Zacharias, varför gör du det här? Kom igen! Nej, men hallå! På dem!
dem! Döda dem! Slå ihjäl dem! Ja, ja, vi försöker! Det kommer bli bacon ikväll, grabbar! Ja! Nej, vad händer nu? Nej! Oh! Mina sista krafter! Borta! Vad händer? Ah! Tror inte ni ser det sista av mig! Jag är hos återbekom! Vi klarade av och dem! Guldklaven left the game. Nice. Oh, en bro. Vi gjorde det! Okej, okay, nice. Jag har aldrig varit så lycklig hela mitt liv. Ta det! Radera datorn, Guldklaven! Du suger! Okej, okay, vart tog bron vägen? Nu är vi tillbaka från början. Ska vi starta boss fighten igen? Nej. Okej, okay, vart... Ja. Okay, vart var bron då? Vi kanske kan hoppa vidare här. Bron? Inte var. Eller ska vi över hit? Vart då? Oj, shit. Oh, här var en liten fiende här. Vart ska vi någonstans, Montro? Jag antar att vi ska fortsätta hitåt, liksom. Kan vi gå vidare där? Ja. Ja, oh, nice. Men det, ja, då. Det finns olika vägar vi kan gå också, känns det. Mm. Och här en kista. Pepparspray. Det kan vara nödvändigt. Nice. Här, jag tror... Kommer man verkligen vidare här, Emil? Här finns inte en parkourbana. Ja, det fanns en liksom väg åt andra hållet också. Nu har vi hoppat ner här. Jag undrar om vi kan ta oss upp igen. Jo, här kanske. Very nice. Very nice, okej. Okay. Här kan man hoppa ner. Okej, nu då? Det var inte där vi var då, Victor. Jag och Emil. Nej. Nej. Nej, ja! Okej, okay, nice. Nej! Okej. Okay. Kom igen, Emil, ja! Okej. Okay. Nej. Shit, det är verkligen all fokus krävs. Ja, jag är i bron! Jag också! Yeah! Okej, vidare! Minecarts, jajamän! Oj, oh shit. Okej, då åker jag då. Okej. Äventyret fortsätter. Men varför var Zacharias ond? Han har alltid varit lite... Alltså... Vänta, självförstörande aktiverat! 10 sekunder, ni... Joel! Nej. Låt oss fly, Emil! Spräng! Ja, min minecart! Spräng, Emil! Det spräng! Emil! Joel! Min minecart åkte iväg från mig! Nu spränger ju skiten! Okej, kikare. Kan användas att kika på saker som är svåra att se. Nice. Perfekt, okej. Okay. Äventyret fortsätter. Ja, men, titta på mig. Mm-hmm. Oj, vi åkte med... Det var en vagn vi åkte med. Ah, vi åkte upp. Ja, vi är ute nu. Nej. Fan vad nice. Det känns verkligen som ett äventyr här. Ja, verkligen. Oj. Ah. Hur gör du det där? Jag klickar på knappen. Vem är det här? Ah. Vem är det här? Är han ond? Gnomion. Vi har länge väntat på den här dagen. Vi hade nästan tappat hoppet. What? Men här är ni, våra befriare. Shit, vi har befriat någon. Vår hövding, Platinagnomen, vill ha ett ord med er. Ni kommer till honom genom att följa hängbroarna genom vår by, Gnomsta. Ah, nice. Här finns kistor med våra namn. Är det sant? Och jävla stonesword. Oh shit. Jag fick bara en stick. Jag fick ingen stonesword. Jag fick golden axe. 16 arrows. 32 coins. Och leather armor. Nu tog jag av mig mina galonisar. Jag kommer lämna lite block här också. För jag tänker att jag kanske inte behöver. Jag kanske inte behöver mina galonisar. Vänta, fick du annan armor, Victor? Ja, jag lite det. Chainmail. Jag fick guld. Fick du guld? Vad fick du, Joel? Leather. Vad fan? Vad är det här för någonting? Nej, men du fick för mig. Eller vill de... Det här kanske är det de vill. De kanske vill skapa liksom... Alltså, osämja inom gruppen. Ja, exakt. Vi kan ju också dela med oss. Att jag får något guld, du får något leather och du, jag och någon får något chainmail. Liksom. För sent. Vänta. Ursäkta om jag skrämde er. Min teleporteringsmagi är inte den bästa än. Vem är det? Vem är det? Kemi eller Boen? Jag tackar er för att ni besegrade guldgnomen. När han försvann så fick jag tillsammans med alla gnomier tillbaka sina magiska krafter. Jag står till er förfogande. Om ni behöver mig så kommer jag. Okej. Okay. Nice. Det här är Gnomsta. Vänta. Det är för fan folk där borta. Shit, vad Gnomsta verkar vara en riktig idyll. Riktig livlig stad. Är det ja, där våra full av liv. Vad är det hus som håller på att ta? Det här är fan sjukt alltså. Men vad är det här? Det är ett hus som snos av en helikopter. Befriade slavar. Men, vi kan zooma in. Vi kan inte kolla. Just det. Ja, ser man någonting? Det ser ut som våra föräldrars hus. Ja, det gör det. Är det det? Okej, befriade slavar står och hänger med varandra. Mm, nice, skönt häng. Det här är fan fantastiskt bra jobbat alltså. Jag måste säga det återigen. Det är jättesnyggt gjort. Befriad slav står och...
Är det kistan? Gå till mig. Gammal piska användes för att piska slaven. Nu använder han den i andra sammanhang. Punkt, punkt, punkt. Det här, jag tar sexpiskan ifrån. Yeah. Jag vill inte att vi ska hålla på med sånt här. Det här okay. Är jag har jättemycket pilar som någon annan vill ha. Jag har bara 64 pilar så jag tar. Jag har 31 pilar så jag är lugn. Okej, okay, vi fortsätter rätt, här då. Rätt ska vara rätt. Vänta på mig grabbar. Ja. Kom igen då. Hej då slav. Hej då slaven. Hej då. Vänta, här är någonting. Utekvällskrogen. Vart då? På andra sidan där. Och jäklar. Shit, i krogen från utekväll. Vår banger. Vi har fortfarande inte kunnat köpa saker. Det skulle finnas en shop ju. Vad är det för en hemlig väg? Det är en hemlig väg ju. Det här är för fan en hemlig väg. Åh, jag vill! Ja. Okej. Okay. Nu är vi i varandra, känns det som. Bra. Gnom säger fan. Ett riktigt fett ställe. Guldäpplen. Håller doktorn borta från magen i 7 hela dagar. Varsågoda, ta varsitt guldäpple. Här är det en enkel bostad. Lite äpplen. Kallt kaffe. Perfekt. Mm, gott. Shit. Gnomsta. Värdfull av liv. Emils blå kiss. Perfekt. Tar jag. Vad är det från? Det är från, vad heter det när Emil gjorde en gender reveal med sitt kiss. Ja, just det. Just det. Utekvällskrogen. Utekvällskrogen. Ja, just de det. De har skjutbana. Shots. Alltså gud vad kul att de en gjort det här. En alltså. Autopistol. Har Emil garanti. Perfekt. Då vet man att den kan man lita på. Okej, jag ska skjuta lite här då. Jag är jäklar. Helt fascinerad över hur det är så. De är så inlärda i allt vi har gjort. Åh, det är musik! Utekvällskrogen. Ja, den är verkligen också så här. Den är tight. Här ska de dansa tight. Shots som dricka. Shots som dricka. Jag ska ta och dricka en shot. Nu festar vi grabbar. Woo! Ja då! Yeah! Festar kväll. Jag måste härifrån. Till Platinagnomen. Hemlig bunker. Vänta, fick vi inte en? Vi fick ju någonting till en hemlig bunker. Kommer du ihåg? Det här är inte första gången jag hör om en hemlig bunker. Jag tänker, är det någon som har en spak på sig? Jag har ingen spak på mig. Joel, har du en spak? Nej, inte vad jag kan se. Ska vi ner till hemlig bunker först eller ska vi till Platongrumman? Jag tycker vi går ner till hemlig bunker först. Okej. Här finns det någon sorts bur. Bunker. Mm, det ser ut som ni behöver en nyckel. Okej, vi kanske kan få den av Platongrumman. Ja. Följ mig grabbar, jag är ändå ledaren. Vackert. Vackra målningar. Åh, det är ni. Jag hörde att Platinagnomen vill träffa er. Oh, fan vad nice. Tjena, Gnom. Ett litet problem bara. Min get åt upp spaken till fällbron. Sen sprang bort i grottan som ligger precis intill. Nej. Nej. Hämta ni hit min get och sätter fast henne i staketet här bredvid så fixar jag en spakler. Här har ni ett rep. Gnomion ger ett rep och nyckel. Jag hittade den här nyckeln i grottan. Kanske den hjälper dig på vägen. Lycka till. Är det någon av er som fick en nyckel? Jo, vänta, jag har nyckel. Mystisk nyckel. Nyckel med udda form. Undrar vart den passar. Kanske grottan. Okej, vi ska fälla ner den här fällbron. Men ja, grottan lär det ju vara. Här är en sågklinga. Dör du om du går på den? Nej. Vänta, jag kan gå ut där. Nej. Mot grottan! Ja, mot grottan. Jag vet inte vad ni kallar det här. Men jag väljer att kalla det för Adventure Map. 360. Woo! Okej, nu in i grottan. Det har sett klick. Ja då. Nej! Nej. Vad händer nu? Känns som en fälla. Eller måste man trycka igen? Ah, nej, sanering påbörjad. Sanering avslutad. Ja. Doktor So, välkommen. Doktor So. Doktor So? Jag tror att det är vi, Doktor So. Så, ni hittade hit till slut. Jag misstänkte att ni skulle försöka ta detta utmärkta exemplar ifrån mig. Jag är redan klar med mina experiment, så jag ser det inte som någon förlust. Men först...
vilja spela ett spel. Oh my god! Oh my god. Här framför er ser ni mitt, den fantastiska där, Dr. Seuss genialiska pussel. Han pratar, det är otroligt. Okej. Okay. Nej, nu. Okej. Okay. I kistan framför dig ligger en manual som du behöver för att hjälpa dina små vänner. Men kom ihåg, trycker någon på fel knapp så finns det en... jag menar, det kommer finnas konsekvenser. Mm. Klockan tickar. Okej, okay, jag står ju här uppe. Ni är ju fortfarande kvar där nere, eller? Det är det, Joel. Där uppe, Joel. Jag blev teleporterad hit och kan läsa en manual nu. Okej, okay, ja. Läs manualen, Joel. Okej, okay, sida 1. På en äng fanns det ett får med stort F som hade 11 bebisar. Okej, okay, men här är F. F11 alltså. F11. Okej, okay, gå till F11 och klicka på den knappen. Det här är, ja, det här. Ja, här. F, ah nej. F11. F11, första knappen. Klicka på den. Ja. Vänta, vad händer när jag klickar på den? Någonting händer, jag vet inte. Okej, okay, det jag kan fortsätta är att till sida 2 då. Ja. Intressant fakta. I vuxen ålder kan en brugd bli cirka 9 meter lång. Okej, klicka på den knappen. B9. Nej, F9. Intressant fakta. Ja. F9. Nice. I den magnifika Dr. Seuss kollektion har hela 5 troféhuvuden från utrotningshotade djur på sina sovrumsväggar. 5F. Pussel. Känns som att vi blir lurade här. Professionella piloter som till exempel Blue Angels blir ibland utsatta 6 G-krafter men kan tåla upp till hela 10 G. 6 och G. Ja. Greve Olof var inte den som tänkte gola först, men efter lite övertygelse och 6 stycken kola blandat med alkoholartiga drycker sjöng han som en liten kanariefågel. 6 kola, alltså 6C. Ja. Det finns totalt 7 dödssynder, men den vidunderliga Dr. So har bara begått 6 av dem. 7D. Jajamän. 7D här. Den lysande. Fiender! Nej! Shit. Jag ger upp. Nej! Oh my god, jag blir attackerad också! Nej! Oh my god! De är överallt där uppe! Se upp så du klickar på en knapp för Emil. Ja, just det. Nej! Vad händer? Joel! Jag måste döda massa zombies här uppe! Kom igen, Joel! Använd en yxa! Ja! Vi skjuter där nerifrån. Jag skjuter på Joel. Jag skjuter dig, Joel! Jag hjälper dig! Nej, han dog! Tack! Ja! Bra! Nej, det är en kvar! Joel, han måste du döda själv. Med vår hjälp. Okej, okay, bra. Okej, okay. Okay, jag fortsätter. Den lysande Dr. So tycker att 3D-film är riktigt fett, men inte lika fett som VR. 3D. Ja. 5 myror är fler än 4 elefanter, även fast den svindlande Dr. So inte riktigt håller med. 4E. Det dryga fåret behövde klippas 4 gånger per år innan 4A. A. Det blev en fäll till den enastående Dr. So. Nej, vad var det där? Klickade jag på fel där? 4A. Nej, jag klickade på 4A. Nice, bra. I den storartade Dr. Seuss garage finns 5 lyxbåtar. 5 båtar. 5B. Ja. Om det är han själv som äger dem, ja, är oklart. Vi klarar det! Ja då! Vi löser pusslet! Hurra! Mm, ja! Ni kanske inte är så dumma som ni ser ut. Men kom inte att tro att ni är någonting. Okej, okay, nice. Nu då? Jag får nog ta göra pusslet svårare tills nästa gång. Jajamän, det får du verkligen. Jag är fast här uppe. Oj, nej, ändå något. Parkgrottan. Gör ett... Där är det! Yeti! Det är Yeti! Ja, det är Yeti! Yeti! Och jag hittade loggbok 3 av 5. Är det sant? Ska jag läsa? Jajamän.
Professor Parks loggbok 3 av 5. Jag har tagit mig till staden jag letat efter. Högt uppe på det där berget finns min informatör. Förhoppningsvis vet han det jag behöver få reda på. Min informatör hade som vanligt kunskapen om precis det jag behövde veta. Jag ska tydligen resa in i någon annan värld. Och demonerna lever parallellt med oss, men det är separerade. Där någonstans befinner sig Kung Yuki just nu. Jag måste alltså ta mig dit. Tyvärr händer även det vi fruktade. Där nere anfaller guldgnomen! Det brinner och sprängs. Jag måste fly härifrån snabbt! Hoppas Gnomsta klarar sig. Ja, det var det. Okej. Ja, du har lid med dig. Ta med dig geten. Ja, jag har geten med mig. Shit. Okej, men då fortsätter vi upp här då. Vi går tillbaka. Vi går tillbaka. Där vi kommer. Get är med oss. Vet du vad jag håller GT i? Det är piskan, det är sexpiskan. Nej. Jo det är det. Vi fick ju en lead, Victor. Ja, men jag vill använda piskan. Kom nu GT. Kom nu. Inte vara blyg. Är du nära Gnomion, Victor? Jag tappar GT, jag tappar dem. Behöver du hjälp? Behöver du hjälp, Victor? Vi kan hjälpa dig. Kom, kom GT, kom. Inte vara blyg. Kom då! Vill han inte? Han verkar inte vilja gå in i dörren. Nu. Bra. Så. Så ner här. Ner här, geten. Tänk om han ramlar och dör. Klarar det. Geten är bra att klättra. Ja. Bra, Viktor. Kom. Ja, nu. Här. Ja. Din geten tillbaka! Här är han! Kan du ha en? Sätt fast den där. Så. Ja! Ja! Åh, ni hittade geti! Tack så mycket. Nej! Kommer bli så gott med getstek ikväll. De andra kommer bli så glada. Vad i helvete! Tack så mycket för hjälpen. Gnominjomen räcker er den kladdiga spaken. Nice. Nice. Vi är vidare. Onward! Låt oss lösa detta mysterium. Shit. Hejdå. Gnomion. En katt. Jag glömde nästan. Detta skapiga skrälla har vandrat här omkring och groms och rotat i soptunnor. Det är Boel. Det är Boel. Boel! När jag tittade på halsbandet står det tillhör Isot med kol. Så jag gissar på att katten är öran. Jag hittade även en halvbränd och sliten bok på marken när jag var ute på mina tidsrösor. Skriven av en kung. Skriven av en konung. En kung jag aldrig hört om. Gnomiomen ger er boken. Jag säger vad jag gör. Vill ni ha kvar katten? Vill jag läsa på henne? Klicka för att svara ja eller nej. Avliva katten. Vad ska vi välja? Vi kan inte avliva katten. Okej, vi har kvar katten. Jag klickar på 3, 2, 1, ja! Nåväl! Det finns fisketunnan här intill. Ja, jag har tagit den. Från utseende, mina vänner. Ska man lägga fisk på marken typ så att den ska följa oss? Eller? Mata den med fisk. Du måste ge fisken till... Den åkte genom portalen. Du måste gå fram till den, så ja. Mata den med dig, Joel. Tills den får hjärtan. Bra! Nu är det din katt, Joel! Ja! Joels katt, Boel! Okej, här. Mot säljaren smått och gott. Åh, vi kan köpa saker. Ja, okej. Ska vi dra och köpa lite Grace? Jag antar att andra vägen är ju... Antagligen lite du ska. Ja, exakt. Men vi kan gå till affären. Jag är fan fett rik. Jag kommer kunna köpa så mycket. Ja, jag med. Hur mycket pengar har du? Då? Jag har 44 coin. Jag har 100 coins. Ja, mycket mer än er. Aki, Kent och... Pilar. Vi loopar istället. Arrow of Poison. Loot. Jag lägger tillbaka lite grejer. Okej, jag går och handlar lite i affären då. Ska du handla först då? Okej, för 5 stycken så kan jag köpa petpinne. Kan användas för att peta bort dina fiender. Akta dig så att du inte får en sticka bara. En elak sten. En riktigt elak sten helt enkelt. Funnen nära Aras slott. Chicken McChickens fjäder. Får det att kännas som att du flyger fram. Pocket sand. Instant damage 3. Slåss fult genom att kasta i ansiktet folk. Svider som fan i ögonen. Okej. Vad har vi här då? Pulled cat. Vad ska man annars med de stackars hemlösa katterna till? Nej! Det är tillagat katt. Mjöd. 100 lagers lasagne. Jäklar. Den måste du köpa, Joel. Kolbölle.
En norrlännings våta dröm smakar som bränd pannkaka med lingon på. Jag tror jag köper... Jag köper... Ara sten vill jag ha. Jag tar petpinne. Jag tar en chicken cheddar. Och jag tar... Potions. 2 stycken potions. Okej, okay, men jag känner mig färdighandlad. Vad ska jag ha den riktigt elaka stenen till? Titta vad jag har handen. En fjäder! Ooh. Eller springa snabbare nu. Jag tror jag tog och köpte mig en petpinne. Ja, det är bra. Nu har vi alla varsin petpinne. Okej, ska vi dra den andra vägen då? Ja. Okej, vad står det här? Mot platinagnomen. Låt oss fortsätta på vår färd. Ja. Varning. Risk för fall. Okej. Joel, katten! Ja? Jag måste hämta katten. Ja, just den sitter nu. Akta så du inte slår på den, Victor. Men kan den inte vara kvar där då? Nej, den måste ju följa med. Hur gör man för att den ska följa med då? Högerklicka på den. Men, så nu, exakt. Om du går nu så kommer den följa efter dig. Bol med! Okej, jag testar här då. Det här kommer vara biggest challenge yet. Okej. Oh my god, det är asläskigt, äckligt ju. Nice, jag klarar det. Det här kommer jag inte fixa alltså. Du klarar det, Joel. Nej, alltså det är... För Boels skull! För Boel! Men fortsätt ni! Okej, kolla, hål. Coolt. Det här skulle jag vilja flyga igenom med min Elytra som jag har på hardcore. Ja. Har du en Elytra på hardcore? Ja. Nej, just det. Oh my god, det är asäckligt. Kom igen, Victor. Nej! Nej, fuck upp! Hej då! Okej. Det är spännande. Det är Minecraft Adventure Map. Jag har tagit mig hela vägen upp. Gå ej in här innan du har alla dina kamrater med dig. Jag tror att jag har... Okej, där är jag ju nu. Nu är det så här. Hur fan? Nej! Nu kastar jag iväg min pekpinne. Du hoppar att bara skift så kontroll i luften. Kom igen, Joel! Det här kommer inte gå. Ni får fortsätta utan mig. Emil! Ja? Vi har sett Joels kropp. Och det är så här nu, sjukt! Jajamän. Programmer moment. Kom igen nu! Sista hoppet! Sista hoppet, Emil! Nu är det sista hoppet! Emil, det här är sista hoppet! Ja då! Ja då! Ja! Det är en glädjens dag! Emil trollade! Jag tog Joels kropp i besättning och vi klarade det! Okej, nu går vi in här. Emil, är du med? Jag är med. Ja. Nej. Platinagnomen tittar upp från sin bok med glädje och rör på händerna i en välkomnande gest. Oh. Min kära vapenbröder, Platinagnomen blev döv efter kriget med silvergnomerna. Silvergnomerna och en av mina exploderade. Så nu hjälper jag omvärlden att förstå hans visdom. Han har väntat på er. Platinagnomen. Men jag godtar er ursäkt till er söghet. Efter demonernas fall har vår värld sakta gått i bitar medan vi väntar på våra hjältar som aldrig tycktes komma. Jag förstår att ni har många frågor, men låt mig visa er istället. Du ser, efter demonernas död delades hans energi. Demonernas död delades hans energi, hans själ, upp i 3 delar. 3 kristaller. Kontorsnissarna, deras mest trogna bekänter. Trodde ni verkligen att ni var säkra i ert lilla kontor? Vem är du egentligen? Släpp oss! Vi har inte gjort dig någonting. Låt oss bara vara. Shit, det är Jonathan och Felix. Felix, det kycklas. Jag menar, vad gör du? Sluta, det gör ont. Av Ara är ni kommen. Och av Ara ska ni återvara. Nej! Nej, vad är det som händer? De dog! Dog de? Mm. Och det luktar nob. Gnomion magi. Vänta, dog är Felix Saga eller Felix Jennifer och Jonathan? Ja. Slemmifer. Jag vill hälsa er välkomna. Nej, inte Slemmifer. Slemmifer. Nej, nej. Det är Slemmifer där nere. Nej, det är Slemmifer. Hälsan så har vi våra egna gladiatorer. Emil, Joel och Victor. Ni ska få utstå mina utmaningar. Jag svär på mitt liv att om ni klarar dem så får ni gå fria. Men om ni inte klarar dem så får ni betala med era liv. Första utmaningen har ni till sidan av er.
Om ni ska klara allt det, ni håller på att dö i spelet. Spring väl. Nej, jag dog. Berätta så här, berätta. Om ni ska klara alla tre, tar upp på kungen till det enorma klubbspelet. Om ni klarar det så tar ni vidare till nästa utmaning. Okej, okay, måste du till kungen okay. Klubbspelet. Det ser man lite parkour. Ja, okej. Okay. Parkour. Parkour. Slemmyfej, du kommer inte besegra oss. Nej. Jag kommer dö. Vilket slime. Okej, okay, springa till den andra. Fast då springer alla dit också. Jo, glöm inte din katt. Nej, men jag dog. Nej, jag måste fokusera mitt hårdaste för att ens hänga med i det här. Slemmyfej. Du är så slemmig. Ja. Okej, okay, kom igen Viktor. Okay, nej. Jag är uppe. Nej. Fan också, jag klipper till dig. Jag är uppe. Bra, Viktor. Okej, jag måste hoppa ner på den där lilla. Oh my god. Hur ska jag komma? Okej, hopp. Okej. Oh my god. Okej, jag tappade mitt svärd. Men jag får ta det sen. Oh my. Hur? Okej. Nej! Jag är här på andra sidan. Fuck! Okej. Det här var den svåraste innebanan i mitt liv, Emil! Okej. Kom igen. Okej. Yes! Nej! Sista hoppet! Vad fan! Okej, nu, jag är på innebanan igen. Okej. Okej. Okej, stopp. Nej! Okej, Victor, jag är här. Okej, okay, bra. Okej, sista hoppet nu. Kom igen, Emil! Ja då! Ja då! Snyggt! Jag är på kungen! Vänta, måste vi alla ta oss hit? Vad? Det känns som att det finns tre knappar här. Ja, vi måste alla hit. Men det kommer aldrig gå. Ni alla måste ta er hit. Victor, andra sidan tror jag är enklare. Om du springer på andra sidan. Okej. Okay. Ska jag hemsöka Joels kropp igen? Det kanske var att du måste ta Joels kropp i besittning. Nej, vänta. Han klarar det. Han är på väg! Ja! Kom igen, Joel! Nej! Jag kommer, Emil! Kom igen, Victor! Jag kommer! Bra! Yeah. Okej, det här... Hittar de... Oj, nej, det här är svårt. Det här klarar du, Victor. Kom igen, sista hoppet! Ja! Ja då! Kom igen, Joel! Kom igen, Joel! Ah, vi klarar det! Jag vet inte vart jag är någonstans. Vad hände? You have no home or bed. Okej, Joel är teleporterad till början av hela adventure-mappen. Så allt du behöver göra nu, Joel, är att bara ta dig igenom allting som vi redan har gjort. Och tillbaka till oss. Eller okay. Om någon kanske kan teleportera honom till oss. Oh, vad händer nu? Jag tror att Joel är här. Ja, Joel här uppe! Joel! Jag ställer mig på sista knappen. Vad händer nu? Ja, hon blir skadad! Hon tar skada! Ah! Ni klarar den första utmaningen kanske lite för lätt. Oh my god. Nästa utmaning kan få er att kännas som Bambi på Halis. Åh, Slemmyfej, vad har du på gång? Slemmyfej. Okej. Jag är redan på väg. Jag är redan på väg, grabbar. Jag är som Bambi på Halis. Den här utmaningen är fan pissenkel, Slemmyfej. Okej, vi har gjort fel. Hoppa och dö! Ja, okej, ska jag hoppa och dö? Ja. Klicka. Okej. Vi har fuskat. Vi fuskade. Aha. Nej! Okej, vi ska göra det här med båt. Jag tänkte så här, det här var inte så svårt. Okej. Okay. Nu blir det alltså lite svårare. Okej, nu blir det... Oh my god, det blir mycket svårare. Oh my god! Ah! Jag sitter i din båt nu, Victor. Nej! Jag kan göra något. Nej! Slemmyfej! Lugnt och sansat. Lugnt och sansat. Men jag vill också gå fast. Jag är the fastest fuckboy. Är du med, Joel? Jag är med. Nej! Fastest fuckboy! Nej! Nu ska jag ta slow as virgin. Virgin boy. Virgin boy. Okej, Joel. Nej. Alltså. Okej, nu slow as virgin boy. I'm virgin boy. Slow as virgin boy. Slow as virgin boy. Kom igen, bra Victor. Fuck boy! Virgin boy. Virgin boy. Virgin boy. Virgin boy. Virgin boy. Här kan du fuska, Victor. Det finns genväg här. Vadå? Här. Ner här. Ja. Virgin boy. Virgin fuska sig fram genom livet. Nej! Victor! Okej, jag kommer köra så här en gång. Oh my god, det här är mycket, alltså. Vad var det som var enklare? När jag klickar F5. Vad händer då? Då ser man liksom i tredje person. Fast det är fortfarande... Alltså, alltså det är fortfarande inte jätteenkelt. Nej, just det. Oh. Nej! Ja, jag dog. Okej.
Jag är inte långt efter dig, Victor. Åh, men jag mår så jävla illa. Åh, nej! Fan också! Nej, fan också. Kom igen, Victor! Jag slår vad svar du mår. Ja! Fuckboy! Fuckboy! Ja! Yes! Nej! Oh my god! Okay. Oh my god! Oh. Victor har klarat det. Nu är jag och Joel kvar. Kom igen nu, Emil. Kom igen! Nu fixar du det. Nu kan du inte misslyckas. Nej, Emil. Jag är nervös! Kom igen, Emil! Lugnt och försiktigt! Nu, full fram! Nej! Emil, nu får du fan inte fucka upp det här. Nej, jag försöker! Jag är nervös! Kom igen! Och kom igen, Emil! Ja! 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 Yes! Oh my god, nice! Ställ upp knapparna! Ställ upp knapparna! Nu, slås vi igen! Va? Vi är tillbaka på Slemmerberg! Så ni klarade utmaningen! Man får väl gratulera! Kolla runt omkring, ser ni stora ringar i arenan? Tror det så skjut för jag grejer genom ringarna? Klarar ni detta går ni vidare till nästa utmaning. Psst, kolla på Slemmerberg. Hennes svaga punkt syns på, nu när ni klarat två utmaningar. Ja, där är jag! Jag skjuter! Är ni redo? Ja. Nej. Ja, ja, ja. Åh, ni skulle skjuta ringarna, inte mig! Det kommer till. Kom igen. Ja. Men sluta! Lägg av! Åh, shit, det kommer slime. Ni skulle skjuta ringarna, inte mig! Jag försvarar er! Skjut! Jag försvarar! Skjut, Victor! Jag försvarar er! Okay. Ja, jag tog den sista. Gjorde du? Bra! Oh! Har vi besegrat Slemmifer? Hon dör! Slemmifer! Ah! Det är jättemycket slime! Spring! Nej! Ta era taniga barnrum på dit! Vi gittar pojkar! Emil Kraft var slime. Pelle! Vart är Pelle? Ja, där! Repstege! Det finns en repstege efter en helikopter! Skynd er! Nej! Let's get out of here! Let's get out of here! Get to the chopper! Get to the chopper! Pelle, han är referens till någon. Är det Pelle Buster från vår bok Skurkarnas skurk? Kanske. Kom igen! Dra i spaken för att fly! Kom igen! Jag är uppe! Och titta vilken slime det är! Åh jävlar! Fly! Okej, nu drar vi. Vi flyr! Jag brinner! Nu vet ni varför man inte ska ta med sig fyrverkerier på en helikopter. Jävla Pelle! Var du tvungen att kasta ut en tändare sådär? Är det alla okej, Pelle? Ja, det är lugnt. Han ligger där. Och där. Och där. Nej! Det var inget. Fortsätt ni. Jag klarar mig. Okej, här lämnade vi alltså sist. Där är din katt Joel, Boel. Boel satt ensam och väntade på att ni skulle återvända. Så vi gav henne en filt och lite mat och vatten. Slash dev-teamet. Oh. Så det är så jag överlevt. Jag gav henne lite fisk nu. Han var snäll. Titta här, här är då helikopterföraren. Här har vi hans huvud. Och här har vi hans kropp. Jag tror att det är Pelle ifrån... Oj då. Alltså det är Pelle från påskmiraklet och lite sånt. För att det är en väldigt likadan keps. Det är Pelle från påskmiraklet. Ja, det är hans ikoniska propellerkeps. Men Emil, titta på mig. Går. Ja. Oj, du har gjort illa huvudet, Victor. Jag har gjort illa huvudet. Nej, varför då? Helikopterkraschen. Ja, och Joel. I huvudet, och har du gjort illa huvudet, Joel? Nej, jag klarar mig totalt. Jag är alls blodig. Alltså, jag är också tillbaka... Jag är inte arg Victor längre, jag är tillbaka till den gamla knasig Victor. Victor som är... Alltså så att det är därför du var så här knasig förut, för du hade slagit i huvudet förut också. Jag var bättre när jag var arg, men nu har jag otroligt stor hjärnskala. Jag har blivit så kallad sprittsprångande galen. Nej, inte sprittsprångande. Jag har blivit sprittsprångande galen. Du har blivit sprittsprångande Victor. Oj, vänta. Men då, här finns Joels speciella bok. Då måste jag läsa den. Nej. Joels speciella bok. Det är inte så lätt när man inte är Minecraft-begåvad. För helvete. Absolut, jag fortsätter läsa. Så vi gjorde denna bok till dig. Klicka på texten för
för att TP dig till de andra. Det är det sant? Det är till Viktor och Emil. Klicka Joel. Ja. Åh jävlar. Vänta, gör det igen. Jag älskar att jag har den här kraften och inte ni. Gör det igen, TP till Viktor nu. Okej, jag klättrar iväg här. Ja. Okej. Nu är jag jättelångt bort från er. Ja. Mm. Och nu TP jag er till Emil. Bam. Åh jävlar. Okej. Vet du vad det här? Det sätter ännu mer press på er. För att jag kommer bara klara det. Ja. Nu får ni fan bara klara det. Så jag kommer vidare. Nej, jag behöver inte försöka. Nej. För att om ni klarar det, klarar jag det. Och det är indirekt jag som klarar det i sådana fall. Ska vi fortsätta ner här kanske? Ner här. Oh. Shit, vad coolt. Titti. Vad jäkla, Victor. Ja. Jag gjorde dubbel 360. Uff. Det är ett träd framme. Jäklar, det känns som Elden Ring. Snövärlden. En farlig plats. Okej, vi går ner här. Checkpoint. Gå på checkpointen allesammans. Det här är byns pepparkakshus. Oh. Jag samlar på mig lite pepparkakor faktiskt. Oj, nu tyckte jag på en spak. Nyckel till bunker. Vem? Jag tog den. Vad stod det på den? Den öppnar en lucka. Vad mer behöver du veta egentligen? Okej, ska vi fortsätta in här? Vad är för träd borta? Åh, är det The Erd Tree? Nej, det är det förlorade själarnas träd. Är det The Erd Tree? Det förlorade själarnas träd. Erd Tree alltså. Shit, titta, här hänger massa. Titta, hänger massa lik från den. Åh jäklar, det här är jättehemskt det. Det är jättehemskt, varför? Men gud. Nej! Det här är så riktigt. Men, vänta, vem är det som står uppe på berget? Där uppe, högst upp. Ja, där. Shit, är det... Det ser ut som Hagrid. Det är fan Hagrid. Det ser ut som Hagrid. Vad är Hagrid där? Hagrid! Ska vi träffa Hagrid? Fan, vad sjukt. Har Hagrid byggt ett pepparkakshus? Ah, jag tycker det! Åh, jäklar! Shit. Yxa ner dem! Yxa dem! Åh nej, jag dör för mycket. Det här är inte kul längre. Jag vill inte vara med längre. Jag kör distans. Distans. Nej! Jag får äta lite fisk. Njom. Varför Hagrid? Varför skickar du dina hantlangare på oss? Hagrids hantlangare. Han är en hagga. Hagrid, din hagga, varför skickar du dina hantlangare på oss? Men Pingu! Det är för fan Pingu! Det är Pingu! Ja, det är faktiskt Pingu. Pingus dagbok! Va? Jag har fått Pingus dagbok. Alltså, jag läste den. Pingu. Okej. Okay. Ja, här. Ja, där har vi det. Pingus dagbok. Very nice. Var det det som stod igen? Ja, det var det som stod. Vi är Mardrömmarnas hus. Shit, det låter spännande. Det stod det här på den skylten där. Ska vi in här då. Åh nej. Nej! Nej! Nej, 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 jag blev Viktor, jag blev Viktor, jag påminns. Nej, nej. Na. Vad är det här, Joel? Varför står det na här? Vad betyder det, Joel? Nej. Varför står det na? Det finns en annan bok här också, Joel. Jag måste erkänna en Joel, sak. Det finns en bok som handlar om dig här. Ska jag läsa den? Här har vi egentligen här. Mm-hmm. Denna mannen dog av cringe efter att ha sjungit fel på bästa sändningstid. Aha, ja, okej, de jämför ändå så här. Na. Det är det som är jag. När jag sjöng det alltså på kassen, med den gången jag tryckte allt F4 i en livestream. Ja, det är fan samma nivå alltså. Okej, jag är ute ur det här förskräckliga huset nu. Vad är det här? Vi kan inte komma vidare. Vänta, vad dassigt. Ni behöver nog ett verktyg för att komma vidare. Men hur? Där uppe, det finns en skylt där uppe där det står hint. Okej. Och samtidigt som... Vad dassigt. Ni behöver nog ett verktyg för att komma vidare. Dass? Har vi sett ett dass någonstans? Vi måste hitta ett dass. För okay. De säger vad dassigt. Har ni sett ett dass? Nej. Det där inte var... Hagrid har inte ett dass i sitt hus då? Jag hittade det. Okej, okay, jag hittade också en lucka här i marken. Jag kan öppna den med hjälp av min spak. Okej, okay, vill du göra det först? Ja, det är lucka till bunker tror jag. Jag ska gå ner här. Wow! Shit. Victor, vart är vi? Åh, jäklar. Logbok. Åh, jäklar. Vart är Jocke? En lapp, Victor! Vart är han? Här, vart är Jocke? Godnatt! Nej, men. Okej, jag ska läsa. Läs logboken. Ja. Uh-huh. Jag har nått till den här kalla platsen. Allting är dött. All livsglädje är släckt.
Det är hon som har gjort det. Det var även hon som fick tag på i kung Yuki. Hon är antagligen starkare än demonara. Hon är antagligen starkare än demonara med andra ord. Det är hon alltså. Jag vilar lite här innan jag reser vidare. Jag intalar mig att det är här, att det är för att jag borde vila. Men sanningen är att jag är rädd. Förhoppningsvis går jag inte samma öde till mötes som kungen. Jag måste fortsätta nu. För min egen och för kung Jukis skull. Långt där nere finns han. Någonstans i mörkret. Okej, okay, så att hon, det är någon, alltså det är någon hon som ligger bakom allt här. Mm. Någon som är mycket starkare än demonara, och demonara var sannolikt stark. Men vem kan denna hon vara? Jag tänkte gå in på dasset nu. Vart är du? Jag står det här. Och där, jag kommer. Ta en titt på mig. Kom och ta en titt på mig. Vad? Vad? Men. Du har ju pepparkaksgubbar! What the fuck, du har ju två stycken såna här... Va? Du har ju två stycken här och en liv. Har jag? Hur viktigt har du tagit den? Oj då. Ah, ja. Emil, här Emil, är dasset. Emil. Här är dasset. Emil. Det är bäst att vi öppnar dasset och kollar efter Emil. Någon vapen här. Emil, hmm. Jag är den som behöver den, en av dem där mest. Ja. Jag skulle vilja ha. Ja, det var ju tråkigt. Men det är ju perfekt. Jag har två sådana. Vad är det vi letar efter? Ett vapen? Okej då, ni kan få. Har du Här, hittar det. Har du tre stycken, Emil? Tillbaka den då? Ja, men det är så. Här. En yxa. Ja. Sketen yxa. Kan nog komma till användning någonstans i närheten. Ta den. Emil, jag vill ha en oändligt med livgrej. Okej, jag slänger den nu. Så först känns den. Kom båda här. Nej, Viktor, bort med dig. Nej, Viktor, Emil, släng den nu bara. När Viktor inte ser. Du vet att jag inte har någon chans att få den. Nej, jag har redan ramlat ner. Jag kastade ju ner den också. Du var precis vid den. Tog jag den? Ja, du tog den, Joel. Grattis. Nej, du tog den. Ja, jag tog den. Kan jag få den andra, Emil? Vilken andra? Du har väl två? Har jag två? Ja. Nej, men ja, just det. Jag har Victor, kan jag få den andra? Victor, okay, varför går du där ifrån? Är den, Joel. Där är den. Ja. Nu har vi alla varsin. Ja! Vad gör den här? Den gör om du dör så dör du inte. Nej, okej. Okay. En gång. Okej, nu ska vi se om det går. Jaha, så det är inte oändligt med liv? Nej. Nej, men då vill jag inte ha den. Okej, okay, vad tror du? Det funkar! Get him! Resan fortsätter. Nu kommer vi in i någon sorts... Okej. Okay. Grotta. En sorts grotta här. Mm. Hallå! Är det någon hemma? Nej. Där var det stora massa människor. Nej, är det någon hemma? Oh, vi får inte missa checkpointen, Joel. Nej. Det är någon slags... Är det någon ståhej och galej där? Det är ett ståhej och galej här borta. Det är matfighten! Är det matfighten? Ja, det är matfighten! Jäklar! Åh jävlar, de har byggt upp hela studion! Den är ändå rätt lik så som den ser ut i verkligheten. Det är skitlik. Man känner igen sig. Alltså, verkligen. Nice. Det är exakt så här. Ja. Hur fan vet de det här alltså? Alltså det är skithäftigt. Okej, okay, jag fortsätter på äventyret. Åh shit. Det är jätte! Det är jätte! Döda honom i mitt hus! Oh, Jesus Christ! Han vet att vi ska lämna sitt hus i fred! Kolla honom! Döda! Döda jätte! Ni brukar tycka att han är skön. Han är skön! Fan, jätte vill känna fan att dö. Han är så skön! Vi borde döda honom. Nej! Vi borde fan döda jätte i verkligheten. Nej, nej. Doktor Zoo! Tack för att du hjälpt mig fånga denna magnifika bäst. Jag har försökt flera år utan lyckas. Er skuld till mig är nu betald. Det är så att du är cool. Ooh. Nej, han fick Yeti alltså. Jag trodde att vi dödade Yeti. Wow! Jag önskar att vi kunde döda Yeti i verkligheten, flå honom och sälja honom på en t-shirt. Ja, det hade fan varit nice. Yetis hus. Ska vi gå in? Ah. Ja. Wow, det är han verkligen. Mm. Undrar vad som finns där uppe, står det. Men här nere då? Ah, ja, vi går upp då. Åh nej! Yay! Vem är det? Åh nej! Och vad är pappa? Vad har vi gjort för någonting? Kolla här! Ett kärleksfullt foto. Ett foto med bränd kant på Yeti tillsammans med sin partner. Gammalt kärleksbrev. Nej! Vad har vi gjort? Det ringar. Alla det barn! Sitter fast med ett snöre på en bit papper som det står någonting på. Oh, översättning. Ack vad jag önskar att du aldrig stött på det där barbarerna i sånt to be cool.
vid eldplatsen där borta hos den där kung Jokis slott. Jag lovar att ta hand om våra barn. Jag kommer aldrig glömma dig, min älskade. Ripp min kärlek och vän Yeti. Nej. Gud, vad hemskt. Vad har vi gjort för någonting? Det här är... Cringe. Vi går vidare. Men vad ska vi lämna barnen till deras öde? Det var ju cringe. Det var faktiskt rätt cringe. Barn är ganska cringe. Det är inte mina barn. Nej. Parkour. Parkour. Pog. Mecke 27 hade varit stolt. Emil och Viktor. Ja? Jag är rädd. Det har hänt någonting sjukt här. Vad är det här? Det är templet. Eldtempel. Jävla templets väktare. Så ni har lyckats ta er hit trots allt. Imponerande för ett par bondtölpar. Men va? Nåja, eftersom ni ändå tagit er så långt tänker jag inte stoppa er. Är ni redo för de faror ni kommer möta på andra sidan? Kolla, Boel flyger. Ja, nej, vet ej. Vet inte. Det vet jag faktiskt inte. Klickar vi. Jag klickar vet ej. Okej, hoppa. Vad då vet inte? Men då puttar jag väl er om ni inte... What happens now? Murph. What happens now? Murph. Okej, vi har landat. Vänta, Hetlix. Jordathan, nej men Hetlix, kolla, gratis snacks. Och va, vi har någonting framför oss. Jordathan. Det är Jonathan. Hetlix, jag är hungrig. Jag är det största och starkaste av oss. Jag tänker äta upp er. Nej, vänta. Det är ju... Det är Hetlix. Det är demonversioner av Jonathan och Felix. Vänta nu, starkast av oss. Snackar du skit eller? Jag är den starkaste av oss. Och dessutom snyggast. Mycket du grejer. Slåss eller? Och vem av dem är Jordathan och vem av dem är Hetlix? Hetlix är den här varma som brinner ju. Ja, det måste vara. Mycket du grejer. Ska vi slåss eller? Kom då. Vänta, kommer de här börja slåss nu? Och gäller de skjuter och söker på varandra? Vilken oh my god! Det är precis som på kontoret. Nej, men nu jävlar! Jonathan och Felix ska alltid slåss. Ja, hela tiden. Hur stor var det? Smaka på det här! Ja, perfekt Jonathan! Och där är mystiska mannen. Det är dags att betala tillbaka min skuld för att ni hjälpt mig ut förut. Det räcker nu, låt mina vänner vara. Nej! Felix och Jonathan besegrade, men inte av er hjälp, era noobs. Finns en gång till en vit dörr här. Skönt att de dog. Men så det var så vi såg ju förut att Felix, Jonathan och Jennifer offrades med inför den här demonen. Och nu har vi slagits mot Slemmifer, Hetlix och Jordathan. Oj, jag gick igenom. Någonting tempel. Det kanske finns ett sätt att ta sig ut. Nu är i vår väns tempel, eller? Ja. Okej, vänta. Jag har pilbåge. Ska jag skjuta på... Ja. Jag har också pilbåge. Skjut på den där. Ja, det är här igen. Okej. Testa. Se vart alla... Okej, först måste vi skjuta på den. Okej, de försvinner efter ett tag. Ja. Okej. Skjut! Nej. Victor, står du och försöker hoppa över eller? Jag hoppar. Den. Okej. Skynda dig lite. Jag ser inte så långt. Okej, jag ser liksom inte hur långt jag ska... Ni måste alltså skjuta på den här piltavlorna så att den här plattformen kommer fram så jag kan hoppa över. Jag tror jag vet vilken ordning jag ska skjuta nu. Okej. Hoppar. Hopp. Vad fan. Kom igen då. Men Emil, jag kan också skjuta. Ska jag... Snyggt. Nu då. Nu hoppa. Så. Snyggt. Nu borde du klara det. Kom igen Viktor. Ja då. Boom. Boom. Jajamän, jag klarar det. Men Joel, du teleporterade ju. Va? Vadå? Jag klarar det. Ja, jäklar. Nu kom det en sån där. Nice. Kom igen, Emil. Tänk dig, förra gången vi hade en sån här positor jättelång tid. Nu har vi ju blivit lite bättre på Minecraft. Pro gamer. Precis. Checkpoint. Nice. Checkpoint. Det är viktigt. Vad är det här från dig då? Tyskland, ingen. Danmark, Ara. Ara.
Vad sitter det som finns i kistan? En lapp. Om en getabock står med frambenen i Danmark men bakbenen i Tyskland, vem får då mjölka den? Ara skulle jag säga, eller? Jag säger Ara också. Jag säger också Ara. Fel svar. Nej! Oh my god, no! Skjut dem! Skjut dem! Nej! Åh jäklar, de är skitstarka ju! Spräng! Och jag dog. Nej, jag dog! Jag använder min totem också. Nej, jag dog. Oh my god! Yes! Men vad är rätt svar? Okej, okay, men Tyskland då? Okej. Kanske. Men var inte frågan om den stod med framdelen i Tyskland? Ja, men jag vet väl inte vad svaret är. Ja, men alltså... Den stod i Tyskland och den stod i Danmark. Med bakbenen i Tyskland. Men borde det inte vara Tyskland då? Nej, men... Ja, men klicka bara. Vad är det värsta som kan hända? Det kommer mer. Okej, ingen då. Så. Rätt ja! Svar! Ja då! Ja då! Shit, vi knoppar ner här! Woo! Okej, en ny gåta. Okej. Hur många djur tog Moses med på sin ark? Jättemånga. Jättemånga. Ja, minst 500. 0, 500, 200, 2698 eller 629. Jag gissar på 500 alltså. Fel, okej. Okay. 2698, fel. 500. Fel. Va? 0. Ja! Ja då! Okej, okay, shit. Är det Fader Fora som har gjort det här? Är det här Fader Foras slott? Det måste nästa vara gåta. Fader Fora. Vilka borde aldrig satt sin fot i detta tempel? Vi, eller vi. Jag tror vi. Jag tror också vi. Rätt svar! Yes, ja. Första försöket. Jag är fan bäst. Här, vänta, vi är två väg. Spring! Nej! Åh, men gud! Här finns en väg. Okej, okay, jag springer. Nej! Kom igen! Nej, jag dog. Åh, så måste jag börja härifrån. Fan. Kom igen, grabbar! This time it's personal. Ja, vart ska vi någonstans? Ah! Det finns en väg här. Det finns en väg vi kan gå. Jag vet, jag dör bara. Men, hur ska vi komma till... Vart är vägen? Två vägar i sådana fall. Det finns en vänster och en höger väg. Åh, till höger. Oh, jag klarar mig. Kom upp här. Fan. Isen. Vad står det här? Ser du? Isen är tillräckligt kall för att döda den. Rör inte isen. Okej. Men jag vill. Jo, kan inte du röra isen? Det händer ingenting. Oj, ja. Den döden. Dog du? Ja. Jag dog. Jag kommer tillbaka. Och det finns en checkpoint där framme, Emil. Jag hoppas upp här. Okej. Okay. Checkpoint, nice. Ja. Nu är vi framme i någon sorts... En dödskalle. Ja, jag tror man måste hoppa. Ja! Ja! Okej, här kommer jag. Ah! Okej. Vi jobbar oss in i dödskallen nu då. Ja. Victor, du puttade mig. Du puttade. Vänta, jag går på ovansidan här. Du måste hoppa snett, Joel. Du måste hoppa till den här sned här. Var är du, Emil? Hur kom du upp dit? Nej, men... Nej, det kommer inte. Okej, jag måste hoppa här. Åh, jäklar. Hej, Victor. Tjena! Undrar om vi gör rätt nu. Det känns som att vi kanske fuskar. Men va? Det finns ju ingen annan väg att ta. Jetpack! Va? Nej. Jetpack! En till var och en! Och jäklar. En till var och en. Och meth. Meth. Vi kommer behöva gå in på rehab efter det här, grabbar. Det vill jag lova. Det är dags att flyga! Som vi hade flugit förut! Emil, kommer du ihåg, vet du, när vi körde vår Minecraft Hardcore-serie och så fick vi jetpacks där också? Ja. Men just det, du dog. Dog. Jobbt. Är ni redo för en flygtur utan dess like? Jag är redo, Emil. Joel, är du redo? Ja. Klara. Hur använder man jetpack? Ooh. Där är Victor. Man klickar på space, Joel. It's a wee moment. Joel? Ja. Jag är här. Yeah! Jag weeade också. Fast vart är din jetpack, Joel? Jag vet inte.
Den försvann. Ja. Försvann den inte för er också? Jo, det gjorde den. När ett item är använt, då ska det inte användas. Jag hittade så. Grabbar, hitta så. Klipp till mig över. Jag gick ju så här, jag vill visa hur jag gick. Så här. Men sluta, jag ska visa. Okej. Berätta, det är dig, man ser dig. Men ni får i vägen. Så här gick jag. Och sen så. Och jag öppnade där. Och då såg jag det här. Vad såg du, Victor? I quest tänder. Går att tända en dynamit med. Eller dina vänner. Det finns en dynamit här också. Emil, vi måste samarbeta. Men det finns en kökskniv här också. Och här, vass kökskniv. Vem vill ha den här? Du kan ta den, Victor. Ja, vass kökskniv. Okej, men jag sätter dynamiten här då, ja. Kanske. Och så spränger den. Ja. Boas upp nu. Ja. Och jäklar, har alla tagit checkpointen också? Ja. Vidare. Dags att gå vidare. Det är värsta labyrinten. Det var bara jord. Quest, det heter det här. Quest på jorden då. Quest. Lava block. Can be placed on red concrete powder. Jag tar den. Det är nog bra. Och här är jord. Can be placed on brown concrete powder. Okej. Nice. Vi samlar på allt vi hittar nu bara. Emil och Victor! Jag har hittat the pads! The pads? Ah, ja. Här, just mycket bra. Jag kanske kan placera ett av mina... Ja, det behövs dock ganska mycket mera block, känns det som. Nu testar jag att placera. Ja. Någonting hände. Okej, jag testar här då. Ja. Den kan jag lägga där också. Nice. Okej, men det behövs... Ska alltså fylla upp alla. Det behövs en grön till. Ja. För isen verkar redan vara fylld. Okej, en grön till. Någonting som kan placeras på grönt då. Okej, här var ju där vi kom ifrån. Här började vi liksom. Men vi måste ha missat något. Så det fanns en annan väg här. Hittar jag inte. Jag har hittat det! Slämmigt block! Det måste vara det, Emil. Vart kan det placeras på, Joel? Det står på. Slämmigt block. Can be placed on lime concrete powder. Nice. Jag placerar det försiktigt. Jag för in det och... Nej! Det här är det sjukaste jag sett. Vi borde stått på den där. Aha. Den kanske sänks ner igen. Den skjuter inte. Vad händer nu? Ja, det är öppnat. Fan vad häftigt. Det är blablabla. Det är blablabla. Nej. Jag ser att ni har klarat er så här långt. Gratulerar. Som ett pris till er kommer jag svara på en av era frågor. Okej. Vem är du? Vem är vi, vem är du? Tycker du om korv? Nej, vem är du? Tycker du om korv? Föredrar ju behöver korv, men andra alternativ funkar ju också. Vad har det här med någonting att göra? Ni får en chans till. En fråga, intervjuar inte. Men vem är du? Kör, vem är vi? Nej, det vet vi ju. Okej. Vart är vi? Jag har tagit er till min värld, demonvärlden. Vart är vi? Jaha, okej. Jag trodde det var vem är vi? Det här bryr jag mig inte om. Okej, det räcker på frågestunden. Nej, men vad fan! Jag har en belöning till er för att ni har klarat er så här länge. Även med alla utmaningar som jag utsatt er för. Det finns någon som frågar efter er. Jag tänkte att det kanske är dags att ni träffar honom. Va? Vem? Vem är den personen? Är det Hagrid? Ledsen Joel, vi kommer aldrig låta dig glömma. Jo, till det här. Finland? Nej, inte igen! Jag hade fel på Finlands flagga. Vem är det som vill träffa oss? Nej. Vem är den här personen? Ja. Är det Hagrid? Det är Hagrid. Nej, det är professor Park. Kan det vara? Professor Park. Men han... Nej! Nej! Han har fastnat under träd. Vi måste hjälpa honom. Vänta, loggbok 5 av 5. By professor Park. Läs det. Professor Parks loggbok 5 av 5. Allt det här är ett stort misstag. Jag borde aldrig påbörjat denna resa. I ena stunden var jag i något form av tempel. Och nu är jag här. Jag känner hur allt hopp lämnar min kropp. Jag sitter fast här. Är det så här? Jag dör. Jag har försökt ropa mot kung Jocke. Han verkar inte höra. Han lever kanske inte ens. Nu förstår jag varför doktor So inte ville att jag skulle resa. Kanske han kan hitta de här böckerna. I alla fall, hitta de här böckerna. Ifall någon hittar de här böckerna vill jag varna er. Gå inte in dit. Det kommer inte sluta bra. Men om du läser det, doktor So, så är jag ledsen. Förlåt! Jag måste ta avsked. Farväl.
min älskade. Nej! Emil! Inte doktor Park! Jag blev så ledsen. Han nu. Som var så skön. Doktor Park. Vi ska, men vi uppfyller hans önskan då och går inte in. Emil, jag kommer trots honom. Jag kommer trotsa honom. För sa ni ja. Hoppa Johan. Sa ni ja. Sa ni ja. Sa ni ja. Pug. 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 Nej. Vänta. Kung Jokis slott. Tidens tand har inte varit nåd. Åh jäklar, det kommer folk. Det kommer folk. Varför de jagar ju mig. En bok. Ta dem. Dö. Jag kör distans. Jag kör distansarbete här. Jag kör close and personal. Nice. Vi har varit här förut ju. I första adventure-mappen så besökte vi Jocke i hans slott ju. Och nu är vi tillbaka här. Ja, shit. Men det känns som tiden har gått. Det känns som tidens tand inte har varit nådig. Verkligen. Vilket bra uttryck är väl? Alltså, naturen har tagit tillbaka det som den en gång gav oss. Jag hör ju att det finns mer som... Vänta, det framme är ju något. Är det självaste? Vänta lite nu. Shit. Är det självaste kung Jocke? Emil, Joel, Viktor. Åh, vad glad jag är att se er. Nej, ni kan inte vara här. Kanske ser er i syne. Vi är här, kung Jocke, på riktigt. Nej, vi är bara en synvilla. Vad ska vi ta? Synvilla? Ja. Ack, så fruktansvärt att se er här. Men vi är ju bara en synvilla. Döda. Döda? Hur lever du? Det har gått flera hundra år. Vart försvann du? Vart försvann du? Ja. Jag blev kidnappad till den här dimensionen. Demonvärlden. Oj. Det är som Stranger Things. Tid fungerar inte på samma sätt här. Äta. Nej, låt dem vara. Han har blivit galen, verkar som ju. Shit. Vänta. Det har varit fint att se er igen, men nu måste jag ta er härifrån. Vänta, är han besatt? Jag tror han är besatt. Han är besatt! Inga mer dumheter nu. Ni ska dö och era själar kommer att ätas av. Vem? Vem är det? Emil, vi kunde ha frågat om vem. Du skablade bort det där. Ah, okay. Den onda armén! Nej, det är de som... Det här är ju alla de som har byggt adventure-mappen. Varför gör ni det mot oss? Varför? Jag flyr! Eller Svenne! Eller Svenne, varför? Varför? Varför, Ara? Nej! Arra! Nej! Nej! Lägg av! Jokern! Det var... Nej! Det är Kemil! Kemil, nej! Shit, vad stor han är. Kemil! Jocke, varför gör du så mot oss? Han är besatt, Viktor. Han är inte sig själv. Han vet inte vad han gör. Kemil, han är spritsprännande galen. Jag vet inte vad han gör. Nej! Vår härskarinna sa att ni blivit starkare sen ni slogs mot Ara. Men jag visste inte att ni faktiskt hade en chans mot odödat armé. Det här ska vi ändra på dem. Kom igen då. Alltså, vi är så säkert. Vi dör hela tiden. De kommer ju tillbaka. Nya släpps ut. Vi måste fly. Kastgulli efter mig. Nej! Nej! Lägg av! Lägg av! Jag måste köra distans. Kör distans. Joel Stein. Nej! Gå och dra. Kom igen. Ja! Du har ju nailat mig fred, du har ju! Det går ju fruktansvärt bra det här. Mare streamer. Dö! Oh my god. Jag vill inte döda dem. Men jag har inget annat val. Det var Taya kvar. Jag läste Taya. Du har vunnit vår kurium en gång. Men nu är det dags att dö. Ja! Säger kung Jocke. Inga fler lekar. Nej. Nej. Men det som är så kul. Jocke är besatt. Ta honom. Nej. Va? Nej. Nej! Döda honom! Varför, Jocke? Du som var så snäll! Du gjorde så mycket fanart till oss! Vad har hänt? Varför blev han så ond? Varför var du så ond? Oh. Yes, vi klarar ut att dö en gång. Nej, men vänta här. Där är Jocke! Snälla!
Kom närmre. Host, host, host. Min resa slutar här, men ni inte för er. Ni må fortfarande vara riktiga bondtölpar. Host, ni har inte... Ta er till båten i viken intill och stoppa dessa hemskheter som har drabbat mitt land. Nu, mina pojkar, vill jag bli lämnad i fred. Lämnad i fred med mina egna tankar i min sista stund. Nej! Kung Jocke! Varför? Okej, vi borde jag följa... Jag antar vi finns en ny kung! Jajamän! Nej, Viktor! Jag såg tronen och jag tog den! Nej, Viktor! Jag sa till att jag var splittrångande galen! Du får skjuta honom, skjut honom. Jag är galen! Jag är kung! Skjut honom. Ja, jag kommer. Okay. Vänta. Det finns en ny kung! Nej! Det är jag! Han är splittrångande galen! Viktor, skjut honom. Han är galen! Skjut honom. Han, Joel. Ah. Vill du också? Jag sa, och så säger du att det finns en kung. Alltså jag vet inte, alltså, är det verkligen så nice? Testa en gång bara. Men är det testa, så nice? Testa bara, det är fett alltså. Men vad fan? Nej, det var inte lika fett som när jag gjorde det, Joel. Det var inte lika fett som när jag gjorde det. Okej, men jag får testa. Jag är kung! Får jag testa en gång? Vänta, jag är inte klar. Jag är kung! Nej, det känns sådär. Okej. Det finns en ny kung i slottet! Vi drar vidare. Kolla här. Jag tror att inte det här alla de som hjälpt till att bygga den här adventure-mappen. Är det sant? Kemil. Jokern. Hollow Octopus. Tack, Hollow Octopus. Ara. Tack, Ara. Rivet. Tack, Rivet. Eller Svenne. Alltså, tack så jättemycket till er. Jag har fått höra att det är ni som är de som har byggt den här banan. Sen har vi Magdan. Tack, Magdan. Kattgull. Kattgull, tackar. Tohayo. Tackar. Mares Dreamer. Tackar. Noneo. Vänta, Emil. Viktor. Jag har hittat en utgång. Vi har varit där förut, minns ni inte? Jag minns. Du minns. Minns ni? Jag minns. Mot hamnen. Ja, det här. Jag minns. Shit, här är vårt skepp. Det är dags att bege sig igen. Som vi en gång gjorde för ack så länge sedan. Jag beklagar mina vänner. Jocke var en bra person och en bra kung. Nu sätter vi stopp för den här gången för alla. Aras gamla båt borde räcka för att ta oss dit vi ska. Jag kan visa vägen. Okej, okay, absolut. Let's finish this once and for all. Wow. Låt oss avsluta detta! Everything that has a beginning has an end. Här nere finns Greve Olofs tax-free. Emil, jag har hittat en spak. Vänta, stopp innan vi klickar spak. Ja. Det finns ju fan tax-free här nere. Kan vi köpa sprit? Vi kan köpa sprit. Ja, finns det någonting? Nej, det är fan urplockat allting. Ja, fan är, ja, han är ju tömt lagret ju. Han har tassat upp allt själv. Han har ju fifflat med sin egen produkt. Han har ju, ja, never get high on your own supply. Ja, det stämmer. Okej, jag får dra i spaken nu. Snälla, låt mig. Joel, du får dra i spaken. Okej, min bild. Det här är stort för mig. Det är redan din bild. Det är stort för mig. Nej! Okej, nu har vi två val här. Ja. Vi kan gå till dungeon. Ja. Eller det tappade själarnas hamn. Hmm. Det känns som, vad är vidare liksom? Dungeon kanske. Tror du det är fortsättningen på så här? Glöm inte att trycka på checkpoint, pojkar. Jag går in i dungeon lite snabbt. Jag tror att det här är en, eller? Quest. Mystisk lapp. Du som ska träda in i detta tempel bör lämna dina fysiska ägodelar bakom. Okej, men ska vi slänga ner det här då? Jag droppar allting här i. Mm. Med allt? Allt. Alltså jag är som Marie Kondo. Jag är lätt att bara göra mig av med allting. Jag måste tacka. Tack. Nej, tack, Marie Kondo gör hon bara av sig med allt hela tiden. Tack. Allt ska bort, Joel. Allt ska bort. Let's go. Okej, let's go. What happens now? Okej. Det är en stor fängelsehåla. Här är några kistor. Är det pengar? Nej. Tillsammans. Ska vi smida guld? Vad är det här? Superhemligt. Här är en knapp. När jag går på den så öppnas dörren här nere, Victor. Ser den dörren öppnas? Okay. Innan vi går in där. Jag ska bara gå in här i det här superhemligt. Här. Mm. Frågan är om det är hit vi ska. This is... Jag går in i din dörr först. Amazing. Okej, okay. Jag går på knappen om 3, 2, 1 nu. Jag borde ha behållit boken, kommer jag på nu. Min fuskbok. Ja, just det. Fan också. Okej, jag klickade på två knappar här nu. Jag vet inte om någonting hände. Ska vi springa ner till superhemligt då? Okej. Okay. Ja. Här är kista. Jag tittar här kistan ner. Mm-hmm. En nyckel som är delad på mitten. Delad nyckel. Nu har vi en bit av nyckeln. Den här. Mm. Det fanns ju knappar där inne.
Ja. De knappen kanske öppnar den här saken till dörren. Tror du? Jag vet inte. Det är en spak, men det känns också som att vi ska sätta spaken på varsin sida om den här dörren. Ja, såklart. Såklart, men det är ja. Kanske. Mycket bra, mycket bra. Okej, en spak. Ja, så jag svänger ner till superhemligt. Ja. Vad är det här? Weaponiserad pinjata mot doser. Det är när vi var på Chalmers. Ja, just det. Chalmers. Jäklar, det var när vi körde Robot Wars. Det här är helt sjukt vad de har koll. Alltså, det är gamla godingar. De har bättre koll än vad vi har. Ja, det har vi. Jag har glömt bort att vi gjorde det här. Okej, tillbaka. Men mycket vackert. Emil och Victor, vart ska vi? Jag går tillbaka igen. Måste hitta en till nyckel. Ja. Här är en dörr också. Alltså det måste ju vara att vi ska trycka på de här knapparna samtidigt och så händer någonting. Här uppe också någonting. Okej, men ifall jag släpper in ner där inne igen. Ja. Vänta, det finns en tredje knapp här uppe. Den har jag klickat på. Ska vi inte trycka på alla tre samtidigt då? Men den där knappen uppe, det är den som öppnar dörren sådär. Okej. Det är det enda den gör. Ja. Ifall jag står här då. Ja, exakt. Stå på den här och så klickar jag på knappen här. Jag tror att ni båda ska klicka på knapparna samtidigt kanske. Ja. Okej. Okay. Emil, ska vi trycka på dem då? Okej, Victor, kolla vad som händer då. Står du på den här också, Johan? Ja. Ja. Ett, två, tre. Okej, oj, ja! Nu kommer en kista här. Åh! Med en spak! Ja. En nyckeldel på mitten. Kanske finns en likadan. Kolla här. Då har vi två delade nycklar nu, eller? Det kom fram. Den här kom fram här. Och så nu ska jag klicka samtidigt. Jag... Alltså. Det var... Ja. Okej, okay, nice. Placera knappen, Emil. Jag kommer göra det. Låt oss flippa dem samtidigt. Flip that switch. Tre, två, ett. Dörren öppen. Ja! Vad jäklar. Nej. Vad jävlar, vad är det här? Vad är det här för någonting? Vem är det som står där? Vem är det som sitter här? Vem är du? Vad är det här? Vem är det? Vilka är ni? Brr, kan ni hjälpa mig? Sitter någon som fryser? Kallt. Vi är de coolaste grabbarna som finns. Vi är här för att rädda världen. Vi är som cool. Vi heter Joel, Victor och Emil. Och vad är du behöver hjälp med? Vad ska du säga? Ovan första ljus. Ja, vi är coolast. Okej. Okay. Vilket bra svar. Ja, ah, nu har ni kommit bara för mig. Det är så väldans kallt här. Jag sitter och fryser och huttrar. Här, ta den här tändaren och tänd några eldar så att det blir varmare här inne. Okej. Okay. Oj, jag fick en tändare. Tänd här. Tänd. Nice, okej. Okay. En eld. Två eld. Det känns som att vi blir lurade på något jag sätt. Tror ja, det är en fälla. Garanterat en fälla. Så. Nu då? Nu händer någonting. Va? Vad händer? Tack. Oj. Jäklar, den ställs upp. För att ni släppte lös mig. Ja, nej, ja, är det saga? Men, ja, okay. Är det saga? Så, ja! Jag har väntat på det här. Ni borde belöna. Jag borde belöna er för att ni befriar mig. Men nja, så generös ska jag inte vara. Vart är materialet? Ni har blivit för maktfulla och starka. Så nu måste jag tyvärr göra mig av med er. Nej! Saga! Det är Saga! Det är Evil Saga. Det är mörkt. Det är Evil Saga. Vart är materialet? Vart är materialet? Jag behöver... Vänta. The journey is never ending. Va? There's always gonna be growth, improvement, adversity. You just gotta take it all and do what's right. Continue to grow, continue to live in the moment. Antonio Brown. Detta är ett projekt utfört av Myrstackarna Studio. Jag vill tacka vår team för detta enorma jobb vi har gjort tillsammans. Projektledare och skriptare. Rivet! Skript och hjälpmedlare. Real McDonald Kattgull. Byggare. Hollow Octopus. LS Venne. Ara. Tohio. Jokern. Mars Dreamer, Noneo, Kemil, Astro Saffron, Emiron, Storyboard, Noneo tror jag. Jag hann tyvärr inte läsa. Jäklar. Vad är det nu? Var det Saga som låg bakom allt hela tiden? Var det Saga? Jag samlar ihop dessa åt er. Ta dem och följ ert öde. Jag kan inte följa er i denna väg ni väljer att ta. Men jag står er lojala oavsett vad som händer. Okej. Okay. Vad är det för någonting? Jonathans själsten, Jennifers själsten, Felix själsten. Från Ara är du kommen och från Ara ska du återvara. Okej, jag tar en då. Ja, jag tar också en. Ska vi placera dem här? Jag tror det. Okej. Tre. Vad är det som händer? Två, ett.
händer nu? Vad händer? Det öppnas upp! Åh jäklar! Åh jävlar, det är Elden Ring! Det känns som Elden Ring. Slut! För den här gången. Oj. Det verkar som att historien bara har börjat.